Hej, Jenny Gustafsson, investment manager på Saab Venture. Vi gör lite annan corporate venture än Boston Consulting Group beskrev här. Vi fokuserar nämligen mest på att spinna av teknik ifrån Saab. Saab lägger ungefär 25% av omsättningen på R&D och det dyker upp väldigt mycket i den R&D som dels inte satsas vidare på, som vi tittar på, vad kan man göra? Men också väldigt många civila tillämpningar som man kan tänka sig av den militär teknik som vi forskar kring. Jag måste skryta lite i och med att vi för några veckor sedan fick med vårt fjärde avknoppningsbolag, Sind, som nämns där nere, på en ny teknik 33-lista. Det var vi väldigt glada över. Vi har hållit på i 16 år. Jag har gjort ett 30-tal investeringar. Vår mest kända, särskilt här i regionen, är C3 som gjorde tredimensionella kartor. Andra exempel på exits är Minesto, undervattens drake för att ta tillvara på tidvattenkraft. Vi har också Image System och Sanguitech. Just nu så har vi 5 bolag i vår portfölj och ett antal projekt vi jobbar med. Väldigt mycket centrerat kring bildbehandling och vad man kan göra med bildbehandling. Jag tänkte ge lite hur vi jobbar. Det här är väl lite att preaching to the choir, men en ABC det kan nog allihopa här inne. Sen titta på risker, för vad är det vi egentligen gör? Jo, vi bygger värde genom att hantera risker. Det finns olika typer av risker. Tekniska, kan vi överhuvudtaget ta fram någonting som funkar? Kommersiellt, är det någon som vill betala för det? Skalbarhet, kan vi göra det här om och om igen? Sen har du såklart finansiella, organisatoriska, massa andra risker. Men 3 huvudrisker. Och det återspeglar sig i en diskonteringsränta. Som väldigt tidigt, om du bara en skiss på ett papper, kanske ska vara 80%. Medan ett börsnoterat storbolag kanske är nere på under 15%. Och det här är ingen exakt vetenskap, brukar jag säga till ingenjörerna. För de vill gärna ta fram papper och penna. Okej, 49,9% på just det här projektet. Nja, men... Så vad gör vi? Baserat på case by case och en verktygslåda. Det kanske handlar om att få en second opinion på tekniken. Göra någon liten enkel proof of concept. Eller gå vidare och göra en lite större pilot. Gå ut och prata med kunder och få lite feedback. Där märker vi att vi som storbolag har en enorm fördel. För vi har ett eget stort nätverk i Sverige och internationellt. Vi får tillträde till tänkbara kunder. Som startups ibland inte får. Kanske gå vidare sen. Försöka förstå värdekedja. Hur ser konkurrenssituationen ut? Ta fram en affärsplan. Och sen jobba vidare med partners. Få in management. Hitta medfinansiärer. Börja jobba med styrelse, rådgivare. Så det är vad vi lägger vår tid på. Det sista jag tänkte ta egentligen. Det är vad är det som inte har funkat. För det är sällan man pratar om sådana saker. Affärsplan. Saker och ting tar längre tid än man har tänkt sig. Och kostar mer. Och det måste man ha beredskap för. Medfinansiärer. Man kanske inte riktigt har diskuterat igenom hur man vill bygga ett bolag. Man har diskuterat vad man vill göra. Men hur stora risker man vill ta. Så det är väldigt viktigt att prata igenom alla de delarna. Och sen värdekedja. Att man inte riktigt har förstått dynamiken ute på en bransch. Man kanske börjar lyckas i början. Och sen är det någon som kommer och antingen ligger före eller efter en i kedjan och vill ha sin del av kakan. Och så funkar det inte. Men ungefär det här vi sysslar med på Saab Venture. Så jag ser fram att prata mer i panelen. Grymt. Tack Jenny. Du kan stå ner i fåtöljen där så kommer vi ha ett samtal senare. Ja. Nu så vill vi ha upp Yasir Sharbat Persson på som är innovationschef på Securitas. Välkommen upp. Tack. Tack. Hej, jätteglad att vara här. Jag går snabbt för att det är kort om tid. Så. Där bara presentera detta. Securitas är ett svenskt bolag. Vi agerar i Sverige, men vi agerar också i ungefär 54 länder. Vi har 332 000 anställda, så det är ett stort företag. Tänker man ungefär bara på när man pratar kring andra svenska bolag, så faktiskt vi är det svenska bolaget som har mest anställda. Vi sitter i Stockholm. Vi har gått ifrån den här tråkiga
säkerhet, låt säga vaktbolag till ett bolag som... Okej. Ja, jag kör vidare. Jag vet inte om ni ser. Vi sitter, som sagt, vi har gjort en omvandling från att gå från ett säkerhetsbolag där det bara väktare som syns till ett bolag där vi har teknik som bas och kombinationen mellan teknik och människan. Det är den som gör den säkerhetslösning som är optimal. När det gäller innovationer, vi jobbar ganska mycket med startups. Vi har valt själva att vi kommer aldrig att kunna ha bra track på all teknologi som går. Och vi är väldigt beroende och påverkas ganska mycket av den teknologiska utvecklingen. Digitalisering, globalisering, urbanisering påverkar oss ganska mycket globalt. Och det gäller för att kunna hänga med. Så istället för att ha, vi har valt själva istället för att ha en greenhouse och ta emot de här startups. Det vi gör så att vi är startups och kontaktar oss direkt. De idéer eller tankar som vi tycker det här är bra. Det vi gör, vi har identifierat vår roll i hela caset. Vi vill ta en viss produkt eller en tjänst från punkt A till B på den snabbaste möjliga tiden. Vi är ett globalt företag, så en produkt eller en tjänst som kan vara intressant. Vi vill vara först med ut liksom på marknaden, men samtidigt vi kan hjälpa de här startups att komma ut globalt. Så de tänker liksom, de försöker sälja detta här lokalt, men thinking global. Säkerhetsbranschen, det är fortfarande en skärm. Ja. Sorry, ni ser inte mina skärmar här, så jag bara kör vidare på det. Förändringar, det är väldigt viktigt och vi är beroende av alla idéer och tankar som kan dyka upp. Securitas har inte någon stor stab. Jag har ingen R&D som sitter och bara utvecklar nya tjänster liksom i framtiden som jag har själv. Utan jag prioriterar detta beroende på vad jag behöver. Och då får jag den prioriteringen globalt och agerar på den. Och det kan hända så att det är lösningar som kan anpassas i Sverige. Och det finns lösningar som direkt utvecklas men då går till amerikanska marknader eller Asien eller något liknande. En sak som vi har lärt oss, och det är så att vi måste veta vilken kostym vi har. Vi kan inte hantera all teknik. Vi kan inte hantera allt som är nytt. Att erkänna bara att, liksom att vi måste kunna samarbeta med andra, det är ett stort steg, det är en mognadsfråga. Så det vi har gjort så att vi bygger vårt case genom att ta de partners som vi tycker liksom det här kan bidra ganska mycket till våra affärsmöjligheter överallt. Och det vi gör, vi allierar oss rätt med de här personerna, skapar lösningar. Securitas skapar inga produkter, vi är ett tjänstebolag. Och det vi gör, vi allierar oss till exempel med de, låt säga, de bästa kameralösningen som finns, bästa algoritmer, och då baserar vi detta här och skapar vi scenarion som gör sig till så att hur kan du med kamerateknologi förebygga brott innan det händer? De flesta, du kan säga ungefär 80% av alla avancerade lösningar som finns på marknaden, de säljs via Securitas, men vi äger inte de här kameror. Vi äger inte algoritmer, utan det är andra som kommer till oss. Vi integrerar, labbar på detta och levererar en lösning. Så samarbetet, styrkan. Andra parametrar som påverkar ganska oss mycket, och det är digitaliseringen. Det är artificial intelligence som växer ganska mycket och som påverkar oss. Och där det bygger så att vi tar emot jättemycket data. Och den datan, vi labbar med den nu för att skapa ny olja som vi kan sälja. Och den oljan betyder att liksom våra kunder kan dra nytta av vad är det som händer hos dem. Och det vi märker nu är så att mer och mer av våra kunder, de vet inte exakt värdet av den oljan som de har. När vi visar ungefär vad som kan göras, då blir det en ny business case för oss. Så det kommer att fortsätta. Jag tror att jag hoppar över resten. Annars jag tror att du hoppar över resten där. Ja. Yes. Precis. Tack så mycket. Tack. Välkommen att slå dig ner i fåtöljerna till panelen. Vi kör raskt vidare för att få igenom de här snabbpitcharna. Och då vill jag hälsa Reka Burgen, investment manager på Volvo Ventures. Välkommen upp på scen. En applåd. Hej, tack så mycket. Nu ska jag ha koll på tre olika saker samtidigt. Hej allihopa, Reka Burgen heter jag. Jag jobbar på Volvo Group Venture Capital, som är Volvo-gruppens investeringsbolag som investerare. Och förutom att investera så identifierar vi partnerskap och stödjer befintliga partnerskap med externa bolag och Volvo-gruppen. Vi är även
analyserar de tekniktrenderna som påverkar vår bransch. Som kan till exempel vara digitalisering, automation och elektrifiering. Digitalisering är den som är den mest hetta just nu. Och det är mjukvaruutvecklingen som driver det hela. Automation och elektrifiering oftast hör ihop också. Det är många autonoma fordon som är elektriska. Men med det... skapas det väldigt mycket, väldigt många nya affärsområden. Som till exempel platooning as a service. Ett av våra portfoliobolag, Peloton i USA, jobbar väldigt hårt med att sälja det som en tjänst. Istället för att sälja hårdvaror så säljer de service helt enkelt. Här kan ni se några exempel från det här ekosystemet. Som är inom transportbranschen. På vänster sida är det teknik, nya startups, nystartade bolag. Och på höger sidan är det tech giants. I mitten det som är den traditionella. Det är Volvo till exempel, våra konkurrenter och leverantörer. På höger sidan här ser ni några exempel. Decisive, Peloton, Cargomatic, Lytics, som vi har bland annat investerat i. Cargomatic har varit Uber för trucks, till exempel. Och det kan ju öppna upp för nya möjligheter, naturligtvis. De kan vara både partners, de kan vara nya kunder och naturligtvis nya konkurrenter. Det är mjukvaran som driver den här utvecklingen. Och vad är det som definierar de här nya startupsen? Jo, de här orden bakom mig är några exempel. De är väldigt flexibla, snabba, fokuserar på software i första hand. De är väldigt innovativa. Och det är någonting som vi behöver ha samarbete med inom Volvo-gruppen. Även om vi har 100 års erfarenhet inom hårdvaran. Att skapa den bästa hårdvaran. Så måste vi ha även samarbete med mjukvaruutvecklare. Väldigt många innovativa, nya startups och flexibla bolag. Vad kan vi skapa med de här partnerskapen är till exempel att vi internt ökar vår kunskap och utnyttjar våra resurser bättre. Sen genom att bygga upp cross-funktionella team kan vi testa helt enkelt de här innovativa idéerna i ett mindre skala och minimera riskerna. Till exempel samarbete med Science Park, G-Lab 21, Handelskammaren, Connect. Allt öppnar upp för nya möjligheter att hitta och definiera de här startupsen som vi behöver. Så det ser jag faktiskt fram emot väldigt mycket mer. Inte bara i USA utan helst i Europa och helst i Sverige. Tack så mycket. Tack så mycket Erika. Du kan också ta plats bland de övriga i panelen där borta. Johan Sjöberg från Ericssons inkubator, eller Ericsson Garage som det heter numera. Varsågod. Ja, tack så mycket. Johan Sjöberg heter jag. Jobbar med Ericsson Garage. Ni kanske känner igen bilden, några som har kommit till Arlanda. Den hängde där, tagen i ett av våra garage. Jag tänkte bara säga att vad jag gör och vad vi gör är bara en del i vad vi kan kalla för den här venturing-delen. För vad jag representerar det här garaget, vi jobbar i det allra tidigaste skedet av olika former av samarbeten och innovation. Vi betraktar oss här på vänsterkanten som bara i de som sagt var. Sen måste det komma till andra delar också som business incubation och
de som tittar på acquisitions och sådana saker ur andra perspektiv. Men vi är där på de initiala delarna. Och bara för att säga då vad vi gör i Ericsson Garage är att vi jobbar med vad vi säger technology and knowledge incubation. Och vi exkluderar med flit de här business-aspekterna av det. För att när vi vill verkligen vara innovativa så är det inga innovationer som har startat i att man vet exakt vilka affärsmodeller och vilken go-to-market-aspekt man har. Så vi börjar i ett perspektiv att vi inte vet och att vi måste utforska det efterhand. Vi är också väldigt tydliga på att vad vi gör i just garagedelen är inte att supporta och hjälpa den befintliga, den liksom våran kärnaffär, utan vi är på den explorativa delen och utforskar och tittar på nya möjligheter och att skapa nya affärer snarare i framtiden. Och sen i själva garaget som inkubator, just den här fysiska platsen där vi kan mötas, både vi och externa partners, i att titta på nya problem och nya lösningar. Och vad vi får då i det här garaget, det är en kombination av att man får sig både en platsen att vara på, en tid att utföra någonting, att utforska någonting, och vi har ett supportsystem, ett stödsystem där vi kan hjälpa till med olika metodfrågor, verktygsfrågor, helt enkelt att köpa saker eller liksom allting från det praktiska. Vår approach vad det gäller att jobba just med startups och små bolag är att vi försöker ta hjälp då, precis som någon var inne på här, av det ekosystem som finns runt varje av våra 10 garage i form av lokala inkubatorer, universitet och annat för att kunna komma ut, kasta ut utmaningar på startups och på något sånt sätt som i såna här dating-event och sånt hitta en möjlig matchning som gör att vi kan jobba tillsammans. Sen kommer man in då och får jobba tillsammans med oss, och det måste jag understryka här då, att alla projekt och alla aktiviteter i Ericsson Garage betraktar vi som samarbeten mellan startups. Vi är inte bara en plats där de kan komma in och göra vad de vill och få lite pengar och lite stöd, utan vi är väldigt tydliga på att det ska vara en gemensamt intresse av det problem som vi tittar på. Vi kan möjligtvis sponsra startups, men i det skede som jag är med och arbetar och vi jobbar så pratar vi inte om att vi tar ingen equity. Och generellt sett så är det så att det ska också just vara att det är vi, normalt sett så betalar vi inte någon men vi tar heller aldrig betalt i skedet av att vi är i Ericsson Garage. Vi pratar om modeller kring olika former av sponsorships, men det ligger liksom inte att vi betalar för en explicit tjänst eller något sånt. Däremot så är det tänkt då att man efter tiden i Ericsson Garage så ska vi naturligtvis göra en utvärdering av både själva innovationen som man har jobbat på och av bolagen som vi har samarbetat med, för att titta på, ska vi gå in och hjälpa till med investering? Ja, det var det. Tack så mycket. Och då har vi den sista personen som kommer upp här. Peter Lövgren, vd för ABBs tillväxthub Synerlip, eller hur? Tack så mycket. Ja. Superkul att vara här. Hur många har hört någonting om Synerlip? Alltså där. Vi ska prata lite om Synerlip, men vi gör ju också väldigt mycket corporate venture, kanske traditionellt, till exempel investerar 150 miljoner US dollar sedan 2010 i onoterade bolag, eller vi är med som partner sedan början på öppna plattformen Things. Men vad som hände i september förra året var att ABB öppnade upp. Vi släpper in små snabbväxande företag i vårt forskningscenter i Västerås. Här är nummer 1 och 2 CEO och CTO från ABB som är med och inviger verksamheten. 1150 kvadratmeter, 25 företag får plats där, ungefär 85 personer. Vi är idag 13 företag som har flyttat in.
Så här ser lokalerna ut. Ingenting anmärkningsvärt i sig. Men det handlar om att träffas. Jag tror det var Marcus som pratade mötesplatser. Och det gör vi här, för det ligger precis i stråket där alla ABB går dagligdags. Och där då de här snabbväxande företagen sitter. Teamet, ett fantastiskt team runt omkring mig med många olika kunskaper och erfarenheter. Och framförallt ett väldigt solitt, starkt nätverk in på ABB. För vi vill hjälpa företagen att få de resurser de behöver för att kunna skala upp på en global marknad. Synlip, det här synergier för att ta steget, det lip. Och vad är det vi vill göra? Jo, det är ju att ha det här ekosystemet, en öppen arena. Det här är ingenting som ABB gör själv, och det vi vill åstadkomma är att korta innovationscyklerna. Korta innovationscykler, det blir vi alla sannolikt bäst vinnare på. Om det så är ett litet startup-företag eller om det är ett stort globalt företag som ABB. Annars så händer innovationen någon annanstans, och det vill vi inte. ABB kan inte bidra med allt möjligt till de här företagen. Därför jobbar vi med partners. Om det handlar om affärscoachning eller om det handlar om tillgång till lån eller sådana saker, då använder vi andra aktörer som tar hand om det. Men när det gäller industrikompetensen och världsklasslabb, då kan ABB bidra. Det är precis det som ABB ägnar sig åt. Vad är det då för företag som ABB söker och Synnerlip söker? Det är de lite mer senare företagen, inte som Johan berättar här kring Ericsson Garage, utan de som har gått igenom inkubation och acceleration och är redo för att skala upp och gå global och mot industrin. Förstås, det är en helt öppen arena, så det är viktigt att man har ändå ett inställning till att samarbeta. Man har skyddat sin IP, man är inte konkurrenter med någon i den här arenan. Vad får man då tillgång till? Många mjuka faktorer, men kanske det ändå det viktigaste för många små företag, det är de här världsunika labben. Om vi pratar robotlabb eller högeffektlabb eller kraftelektroniklabb och sådana saker som inte de har råd med. Och också till industrikompetensen. Och förstås sen kunder och synlighet och alla de här bitarna också. Våra dealflow idag, 13 företag i huset, 2 till har blivit godkända att flytta in och vi matar på. Inga alumni nu, så vi är ganska nya om man säger så. Då. December så var vi 10 stycken företag. Företagen kommer från hela landet, från Lund till Luleå. Superintressanta. Vad händer då när man slår ihop de här olika kulturerna? För det handlar väldigt mycket om olika kulturer. Och det är kanske därför man inte har lyckats att få så mycket värde ut mellan småföretag och storföretag är nu som vi borde ha kunnat få, eftersom kulturerna och förtroendebyggandet är för långt ifrån varandra. Men förra veckan så träffade de 70 stycken av våra nyckelpersoner inom en av våra globala affärsenheter, alla företag. Imorgon träffar de vår CTO och många fler inom ABB. Och det skapar möjligheter. Allting leder inte vidare, men mycket gör det. Men det går snabbare och det är precis den här passionen, det är den vi älskar, det är den vi vill ha. Ni får gärna följa oss och gärna komma och besöka oss. Ni har lite kontaktsätt här, lite grann också för att visa på snabbheten. Agneta nämnde AstraZeneca som vi ser som en ledstjärna. Vi var där nere och besökte dem 2015 i december. Sen då 9 månader senare var allting förankrat och så hade vi den här invigningen med kungen och Ibrahim Baylan och våra nummer 1 och nummer 2. 10 företag flyttade fysiskt in när vi slog upp dörrarna i december. Vi är 13 stycken företag idag. Och Synnerlip handlar om synergies for taking the leap. Tack så mycket.